Höger 4 i 20, vänster 1. Och höger 4 i 20. Vänster 5 minus, kort. Höger 1 plus. Nype 1 minus. Öppnar 1 plus. 30. Vänster 1 minus, extra lång. Öppnar 2 plus i 30. 80. Höger 2 plus i 20. Nype 0 plus, halv lång. 120. Höger 2 minus, halv lång, 30. Och vänster 0, halv lång. Och vänster 0, halv lång, 460. Över krön, vid älgpass, 140. Vänster 4 minus i 50, 100. Och höger 3 i 30. Höger 3 i 30, 600. Och här har vi höger 5 plus i 70, 120. Höger 5 plus i 70, 120. Break, vänster 5 i 70. Öppna 5 plus kort och nyper 1 plus. Halv lång. Höger 1. 50. Vänster 5 plus i 100. 50. Vänster 2 plus i 30. Sprätt. Höger 5 i 80. Vänster 3. Minus i 30. 60. Höger 4 i 30. 30. Vänster 2, över 3, sprätt. Öppna 4, minus i 60. Och öppna 4 i 50. 80. Höger 2. Höger 2, i vänster 1. 50. Och höger 2, minus. Och vänster 5, nyper 1 plus. Höger 3 plus i 50. 60. Vänster 5 plus i 50. Och höger 4 i 30. Och vänster 4 i 50. 50. Break, höger 4 i 40. Vänster 2 minus. 50. Höger 4 i 30. 30. Och vänster 5 plus i 50. Höger 6 i 30. Och vänster 2 plus i 20. 80. Vänster 5 i 50. Och höger 4 plus i 40. Vänster 6 i 30, 100. Vänster 6 i 40. Och höger 0 plus, öppnar 1 plus, 60. Vänster 2 minus, halv lång. Och vänster 3 plus i 40, 30. Höger 3 i 40. Och vänster 5 plus. Höger 6, kort, 30. Vänster 2 plus i 30. Höger 2 plus i 70. Vänster 4 minus i 40. 30. Höger 3 i 30. 30. Vänster 3 minus i 40. Och vänster 2 i 30. Höger 3 plus i 30. Och vänster 5 minus 30. Och vänster 4 i 30. Och höger 3 plus i 30. Vänster 6. Höger 5 i 60, 30 och höger 1 minus, 60. Vänster 1 minus lång, öppna 2 plus i 30. Och öppna 4 plus i 30, 60. Höger 4 i 40. I vänster 4 minus i 30, 200. Vänster 2, 50. Och vänster 2, 50. Och höger 1 minus och vänster 0 plus. Och höger 1 plus. Men lugna lite. Här är vänster 0 plus. Höger 1 plus, halv lång. Öppna 2 minus, halv lång. Och vänster 2 minus, halv lång. Nyper 1 minus, mål 30. Jag kan aldrig.
4, 47.